Välkommen Johan Olsson, VD på Senso Detect. Du är ju relativt nytillträdd just som VD på Senso Detect. Kan du redogöra kort om din bakgrund? Min bakgrund när det gäller just Senso Detect började för 10 år sedan när grundarna Olle Olsson och Sören Nilsén, Sara Nilsdett och Johan Kjellstrand kom till mig på Konsultpartners där jag jobbade då och ville ha hjälp att utveckla sin idé från forskning till färdig produkt. Och då gjorde vi en första version av Bera och skapade deras vision i form av maskin. Men jag lämnade ju det då när prototypen var klar och har sedan dess jobbat med många andra medicintekniska företag och produkter, men också jobbat i andra industrier och driver en del företag med hjälp av konsulter själv också. Men min bakgrund rent akademiskt är ju inom ekonomi och juridik, mycket organisationsteori. Så det är väl i princip min omfattning. Jag jobbar mycket med företagande och tycker det är jättekul. Kan du berätta lite om Senso Detect Bera och vilka medicinska behov ni vill lösa med produkten? Alltså Bera är ju ett sätt att mäta responsen från hjärnan på ett ganska irriterande ljud, ett klickljud egentligen. Från det så får vi egentligen ditt svar utan att du har hunnit själv bearbeta det. Och från det kan man då se om du svarar ungefär som en normal population gör eller om du har avvikande mönster i hjärnstammen. Hjärnstammen ger oss då olika typer av avvikelser som kan härledas till olika typer av diagnoser eller olika tillstånd, mental ohälsa. Och Bera har ju varit grunden i hela produkten och tidigare har man sedan tagit det materialet, analyserat det och givit ett svar till läkaren. Men läkarna vill nu när vi har diskuterat det här gå vidare och titta på helheten snarare än detaljerna. Så att vi har då valt att göra om lite grann i Bera och skapar nu en modell där man ser hela svaret, du ser hela hjärnstamsvaret och du kan själv som läkare göra en bedömning på hur ser det här egentligen ut och hur stämmer det med andra relevanta undersökningar som jag gör. Utifrån det så har ju Bera då blivit ett instrument som man kan använda inte bara hos psykiatrikerna utan även hos psykologen eller kanske rent av skolsjukvården. Så vi breddar oerhört mycket här och det är en viktig poäng. Ni genomför ju för närvarande en förändringsplan. Kan du berätta lite om den? Ja, alltså det vi gör det är ju precis att vi försöker att ändra då vad man säger intended use för Bera så att vi ser till så att man kan just bredda ut den. Men vi skapar ju också då en plan för att den nya versionen av Bera ska kunna komma ut nu till sommaren och så att vi ska kunna bygga en ny marknad. För med breddningen så har vi betydligt större möjligheter att nå ut till, vad ska man säga, mindre kvalificerade vårdinrättningar. Det vill säga du kan till och med inom skolvården som jag säger mäta och se avvikelser och därmed kanske få en förtur i en kö eller kanske slippa stå i kö till sjukvården. Så att planen har ju varit då att först se till så att vi får ner studierna som har varit tidigare, skapa en trovärdighet runt de mönster vi kan läsa ut och där har vi kommit väldigt långt. Sen jobbar vi nu med att förenkla maskinen så att det är lätt för användaren och vi ser nu till så att i nästa steg kunna få ut den på marknaden till så många som möjligt naturligtvis. När beräknar ni att Bera 2 då kommer att komma ut på marknaden? Den nya kommer att komma ut innan sommaren och vi kommer att lansera den hårdare under hösten. Men vi har ju redan påbörjat egentligen införsäljningen av den eftersom den är ju så att säga den nya lösningen och vi har ju redan registrerat en ny intended use. Vi har ju nya instruktioner för användaren och så som kommer att bygga på den här helt och hållet. Så att man kan väl säga att vi kommer inte att leverera mycket av de gamla Bera för de kommer ändå att behöva bytas ut till sommaren. Så att diskussionerna från kunderna är ju att man vill ha den nya såklart. Så är det ju alltid.
Ni avser också att öka satsningen på de internationella marknaderna. Mm. Jag vet att det finns intresse från Bolivia. Mm. Men kan du berätta lite mer om era planer där och vilka ytterligare resurser som behövs för att ni ska kunna genomföra en placering? Alltså det vi har gjort nu är att vi har ju ändrat lite i marknadsstrategin. Vi har ju jobbat med egna resurser väldigt mycket mot olika typer av marknader. Det vi gör nu är att vi försöker partnera upp med kända, duktiga partners på orten. Och det, så har ju skett till exempel där, som du nämner, i Bolivia. Där är en av de stora distributörerna som också jobbar med andra stora märken från Europa. Kommer att ta hand om så att säga, distribution och försäljning i landet. Och det gör ju att det blir lättare för oss att hantera och vi kommer också ha en servicepartner på plats. Och så kommer vi att fortsätta att försöka jobba med de länder som vi nu tittar på. Främst är det ju Europa vi försöker jobba med. Naturligtvis kommer vi inte släppa den svenska nordiska marknaden utan tvärtom så kommer vi satsa mer på den. Men det är också så att England är en mycket intressant marknad där vi redan har kunder idag och där de efterfrågar mer. Tyskland är också en sån plats där vi har varit men av olika anledningar inte bearbetat tillräckligt genom partners. Och Holland är också ett land som kommer inom kort. Tack Johan. Tack.